jävla idioterna är här. Kväll glömmer vi dumma gamla killar utan nya. Sådär ja. Om inte du gör något så kommer någon annan göra det. Ja, men kom igen Kevin, stressa mig inte. Men Nelly sa ju att hon har gjort slut med sin pojkvän för länge jävla sen. Har hon? När då? Jag vet inte. Jag lyssnar ju inte så bra på folk, vet du. Det är ett under att jag ens kommer ihåg att jag har en flickvän. Jag vill inte höra. Bara lägg av. Fan vad Sofie bråkar med sin kille. Hon bråkar som vi kom hit. Helvete, hur fan tror du att det känns för mig? Som typ omringad av dåliga förhållanden. Fuck you, mitt är fortfarande ganska intakt. Kolla om jag sitter bredvid henne. Varför kommer hon alltid till våra fester? Ingen snackar någonsin med henne. Så, Marcus kanske sett. Marcus, vi känner inte ens varandra. Welcome to university. Vi drar. Ha, vart? Stan. Okay. Kom nu, älskling. Vad är det? Jag kan inte gå där. Varför inte? Jag är rädd för mörkret. Vadå? Är du rädd för spöken eller? Alltså, jag kan skydda dig. Dude. Vad? Alltså vad? Jag är bäst på kung fu! Haja! Fan Kevin. Kan vi inte gå någon annan väg bara? Jo, vi går igenom skolan. Vi måste ändå på toa. Kung fu. Ja, men jag... Nej, fan kung fu. Va? Fan, drick inte, skärp dig! Alltså, åh! Men hur många gånger ska man berätta för dig att någon kort är för att komma in i det här? Ja, men vad fan, jag kan väl inte veta allt heller. Då jag kan ju inte veta allt. Alltså, jag förstår inte. Jag har aldrig varit så sent förut. Douchebag! Vad är det för fel på dig? Jag älskar ju dig. Men det är vad du säger varenda gång. Vet du just nu om val? Jag vet att det var fel och så, men jag kunde inte låta bli. Jag är ledsen, jag är verkligen det. Och jag älskar dig och du vet det. Det ska inte hända igen, jag lovar. Det ser som att jag kommer upp imorgon. Det står någon där borta. Det står någon och kollar på mig. Ah, du vill leka den leken. Det är alltid en liten slampa. Hallå? Erik!
Vad skön jag trodde det skulle vara. Var är Sofie? Jag antar att hon inte kommer tillbaka sen. Kom, vi drar och letar efter henne. Ni två tutu-duvor kan ju stanna här så länge. Hej, Marcus. Isabella. Vet vad som är tråkigt? Vad? Att leta efter Sofie. Jaså? Vet vad som är roligt? Vet vad som är riktigt roligt? Berätta. Att knulla. Inte nu, Kevin. Kom igen. Jag har väl aldrig gjort det i skolan tidigare. Det är blod på fönstret. Va? Vadå? Nej, kom det. Nej, men seriöst, det är blod på fönstret. Men det är kvar sedan Halloween. Halloween är inte först nästa månad. Vadå? Är du rädd för lite mens eller? Kom. Kan du snälla gå ut och kolla? Finns det några mensböken där ute eller? Skitsamma, kom in istället. Så... Jag antar att du är rädd för mörkret. Får man fråga varför? När jag var liten så blev jag instängd i en källare. Det tog flera timmar innan någon hittade mig. Det var det värsta som hänt mig. Att vara instängd. Ensam. Panikslagen. Har du enda sällskapet du har är dina inre rädslor. Du är inte ensam längre. Hon är död! Är det okej för att kyssa henne? Vi måste dra härifrån! Vad konstigt. Men det funkar i alla fall. Oroa dig inte. Det är inte mörkt längre. Vi går och letar efter de andra. Vad har hänt?
Sofie är död! Vad fan snackar de? Var är Nelly? Lämnar du henne? Vart är hon? Jag vet inte. Hon låg precis här. Vi måste hitta henne. Men vad vi gör så måste vi alltid hålla ihop. Jag tänker inte ljuga för dig. Men det finns en chans att vi inte kommer klara oss. Säg inte så! Jag ska göra allt. Allt för att ta oss härifrån. Vi ska härifrån.